Hei, jeg heter Marta Klein Johansen, og jeg stiller opp til Folketings- og Løgtingsval for Janarfløsjen. Og som jeg egentlig har sett ordentlig dette til begge valene til omkvarv. Bortsukast en av de største omkvarvstroblene. Man kjenner seg til det. Man er en festival, man har en sigarettstoppa i håndene, man har ikke ruskul etter på en vi. Og hver for stoppen? Han får bort nyer här som han ständer. Tyvärr händer akkurat det samma. Ta folk vill få bästest. Stoppar våra blackar ner bort här som man ständer. Hetta att jag igen har vi. Så har jag check. 400 så det stoppa shotter. Och jag ätli att dela upp lite folk. Stoppa shotter fungerar på att mattan. Att du har en stoppa som du ska bära. Körran och ger. Och lucka 4. Så man ju luktar från det. Så tar du känna en skrällspann. Så får du det skräll. Som du vill öppna här en stoppa shotter. Så du är välkommen att följa vi här så inne för att finna ut hver man färder. Och du är välkommen att tacka honor som du helt kontorsar sig en stoppa shotter.